Då har jag fått den stora förmånen att få säga varmt välkommen till gudstjänst i Pingstkyrkan Falköping. Ska vi säga att det är den första riktiga gudstjänsten på riktigt länge, ett halvår ungefärligen sådär. Och jag har gått och tänkt på ett bibelord faktiskt från Saltaren där det står så här att jag gladdes när man sa till mig att vi ska gå till Herrens hus. Har ni känt det så också? Vi har verkligen sett fram emot det här tillfället och möjligheten att få mötas igen i Herrens hus till gemenskap och till gudstjänst. Hade det varit som vanligt så efter ett sånt här långt uppehåll hade jag ju sagt att nu står vi upp och går runt och kramar om varann. Men vi måste fortsätta respektera de ordningar som gäller. Att vi håller våra avstånd och vi på sin höjd knuffar varandra med armbågen. Och se trevliga ut och naturligtvis prata med varandra. Det är lite annorlunda uppställt här och det ser ut som om alla har hittat en plats. Så det är ju det närmaste fullt faktiskt i Pingstkyrkan. Åtminstone vad det gäller just uppställda sittplatser. Nu ska vi fortsätta den här gudstjänsten. Vi ska lyssna till Carl-Henrik, vår pastor som förkunnar. Och vi har ett musikteam med oss som ska sjunga tillsammans med oss. Så nu fortsätter vi att glädja oss inför Herrens ansikte med sång och med musik. Varsågoda. Och ni får självklart stå upp om ni känner för det. Jag är i din härlighet.
jag finns kvar på denna jord. Så länge mitt hjärta står vill jag leva, leva för dig. Så länge jag lever, så länge jag finns kvar på denna jord. Så länge mitt hjärta står vill jag leva, leva för Halleluja.
tunga, allting som andas, sjunga ut. Jesus är Herre, ge honom ära. Stort är hans namn, stort är hans namn. Låt varje hjärta, hör varje tunga, allting som andas, sjunga ut. Jesus är Herre, ge honom ära. Stort är hans namn, stort är hans namn. Härligt att få mötas här igen, och jag tänkte berätta att vi hade en samling här igår också för barnen, barn mellan 7 och 11, där vi intog kyrkan på nytt här och hade lekar och tävlingar och hoppborg och barnmöte och bön och lovsång. Det var en jättehärlig förmiddag. Jag tänkte att vi ska börja med en liten återblick ifrån i våras, för vi hade ju barnkyrkan på nätet då också. Kanske att alla inte riktigt tog del av det, så här kommer ett kort inslag ifrån i våras. Får se om det kanske är någon som känner igen sig. Nej men, massa nya grejer! Åh, en guldig brevlåda. Ett hjul! Fett nice! Oj, är ni här? Ja men välkomna! Idag så är det ju söndag. Och då är det ju barnkyrkan. Men alltså, jag är inte så bra på det här med att ha koll riktigt. Jag tror inte jag. Ja, vad ska hända? Ja, något som jag är väldigt bra på i alla fall, det är ju att dansa. Så därför tycker jag att jag börjar min dans. Så då måste ni ju stå upp så vi kan shaka loss lite. Så nu kör vi. Han har gator utav guld, och han kan göra vad som helst, för han är kung och min bästis. Han är starkare än pappa, och han finns här för mig. Han är kung och min bästis. Hey, lyssna! Han har gator utav guld, han kan göra vad som helst. Jag har en vän som är kung. Han är starkare än pappa, och han finns här för mig. Jag har en vän som är kung. Jag har en vän som är kung. Jesus är kung, Jesus är kung. Jag har en vän som är kung. Jesus är kung, Jesus är kung. Kinixen, nu är det dags för min favoritgrej. Vi ska utse vinnaren för förra utmaningen. Vi gjorde så här. Jättefint. Tack för det. Och från dagens moderna teknik till ett gammalt hederligt analogt bildspel med lite av dagens tema då. Sök först Guds rike och hans rättfärdighet, och så ska du få det andra också.
Det var det jag hörde. Och nu har jag gått överallt och letat efter Guds rike med min fantastiska kartbok, och jag har sökt, och jag har varit i Tidaholm, och jag har sökt där borta branten, och Musseberg har jag sökt, men nej, jag har inte hittat Guds rike. Jag vet inte vad det finns. Kan du hjälpa mig kanske? Alltså, det finns ju fler ledtrådar i en annan bok i Bibeln. Till exempel så står det så här i Bibeln att Guds rike är inte av denna världen. Aha, så då kanske jag ska lägga ifrån mig kartboken då. Alltså, du kommer inte att hitta Guds rike i den där, utan det är bättre att leta vidare i Bibeln. Det finns fler ledtrådar där. Har du någon annan ledtråd? Här kommer en till. Man kan inte se Guds rike med ögonen. Nej, Guds rike finns mitt ibland oss. Men då kommer jag på en annan bibelberättelse. Den här när mammorna och papporna tog med sig barnen till Jesus. Och lärjungarna, de försökte mota bort barnen. Men Jesus, han sa ju, låt barnen komma till mig, för Guds rike tillhör sådana som dem. Kan det vara en ledtråd kanske? Ja, det är också en jättebra ledtråd. Att Guds rike tillhör barnen. Eller sådana som är som barnen. Och då tänker jag att det betyder att vi ska inte krångla till det så mycket. Och man behöver inte förstå allt, utan om man vill tro, om man vill ha del av Guds rike, ja, men då får man det. Men det var ju skönt att höra, för det här första bibelordet som jag hade hört då, det var det ju med ett sånt konstigt ord, rättfärdighet. Och det har jag så svårt att förstå. Men då kanske Guds rike är för mig, fast jag inte förstår allting. Ja, det är det, Frida. Det är för alla, och man behöver inte förstå allting. Och det där med rättfärdighet, vet du, man får det ändå, även om man inte förstår det. För Guds rike består av rättfärdighet, glädje och frid. Det tycker jag låter som bra saker som vi behöver mer av här. Och man kan be om att få mer av Guds rike. För lärjungarna, de ville ju att Jesus skulle hjälpa dem att be. Lär oss hur vi ska be, Jesus, ska vi göra? Ja, men då sa Jesus så här kan ni be. Vår Fader som är i himlen, låt ditt rike komma. Så kan man be, så får man mer av Guds rike. Så jag kan be om Guds rike? Det är ingenting som jag behöver springa runt och leta efter. Så, utan... Nej, alltså jag tror inte det. Att söka Guds rike, det behöver man liksom inte jaga runt på massa olika ställen för att hitta. Utan man kan be och man kan läsa i Bibeln. Det tror jag är att söka Guds rike. Det låter ju jättebra. Ja. Och det kommer vi att prata mer om i barnkyrkan längre fram i höst. Yes, vad härligt. Ja. Men du, nu är jag sugen på att gå och leka. Inte leta, utan leka. Utan leka, ja. Precis. Och nu får man, om man vill, gå ut i barnriket och leka. Det blir ingen mer samling där, utan det är på eget ansvar. Och vill man stanna kvar på resten av gudstjänsten här, så går det också jättebra. Vilken fantastisk predikan vi fick. Det blir något att leva upp till strax. Karl Henrik ska predika för oss. Vi ska göra några pålysningar också. Vi går inte runt med kollektboxen idag, utan den finns där ute när ni går, eller utgångskollekt brukar vi kalla det. Du som har kontanter med dig kan ge i den. Och sen finns det ett swishnummer, tror jag, som läggs upp under sången här, som du kan swisha din gåva till församlingen. Och vi vill uttrycka vårt tack också för alla de gåvor som har kommit in, trots att inte kollektboxen har gått runt här på söndag förmiddag så mycket. Men det har fungerat, eller vad säger du, Karl Henrik? Jag har förstått det så. Ni har varit trogna och gett till Guds rike
För det är ju det man gör när man offrar eller ger i kollekten. Tack för det och tack för den gåva som du vill ge just nu också. Antingen där ute sedan vid utgången eller här inne via Swish. Nästa söndag så är det ingen fysisk gudstjänst utan det är den här webbsändningen. Vi får följa den kyrkan på det viset. Men om 14 dagar så har vi en gudstjänst på samma sätt som idag. Klockan 10, 11.30 och klockan 15. Man anmäler sig på hemsidan. Det är kanske det enklaste och bästa. Men man kan, och en del av oss tycker det är mycket enklare att ringa. Men då måste man passa tiden mellan 9 och 12. Måndag till fredag. SMS och sådär är ju fantastiskt. Men det är inte så lätt att hinna med det, förstår ni. Och få in det och funka. Och likadant med den här telefonsvararen. Så vi är jätteglada om ni antingen då hemsidan eller expeditionens telefonnummer mellan 9 och 12. Jag tror att det räcker så med pålysningar. Ska vi be en bön också? Vi ber för Carl Henrik. Vi ber för människor som nu under ett antal månader har suttit ensamma och isolerade. Som behöver uppmuntran. En del av dem är med oss kanske här idag, jag vet inte. Men vi ber för människor som på olika sätt kanske har haft en riktigt jobbig tid. Och vi ber för församlingen. Att vi får starta upp nu igen och för de tillfällen som vi får framöver nu att mötas på det här sättet. Ska vi förenas i bön och så lyssnar vi sedan till en lovsång eller sjunger med och sedan är det predikan. Herre, vi tackar dig för att vi har fått tillfälle att samlas till gudstjänst och gemenskap denna söndag. Välsigna fortsättningen av vår gemenskap här och de samlingar som kommer senare idag, Herre. Välsigna Carl Henrik när han förkunnar ditt eget ord. Öppna våra hjärtan att ta emot det du vill säga. Så vill vi be för församlingen och dess arbete framåt denna höst, Herre. Led oss på dina vägar för ditt namns skull. Att vi får möta de behov som människor har just i dessa dagar. Herre, du vet om de som kanske har varit illa av långvarig isolering och annan rädsla, Herre. Tack att vi får omsluta varandra i förbön. Hela den här stan, hela den här kommunen, Herre. Tack att du känner var och en utav oss. Så vill vi be, Herre. Och så tackar jag dig, Herre, för att vi får vara med och ge in i ditt rike. Tack för de gåvor som har samlats in och som samlas in i denna dag också. Tack att du hör min bön. Amen. Vi sjunger tillsammans och sedan är det Carl Henrik. Vi ska sjunga en helt ny låt som heter Upphöj kung Jesus. Som helt enkelt handlar om att upphöja våran Jesus. Så ni får med. Som vi kunnat
hans tro. För då skakade vår jord, för då ses i ditt hus. Himlen ropar ut. Upphöjd Gud, Jesus, kom hela upp i världens Gud. Upphöjd Gud, Jesus, upphöjd Gud,
Ja, det här är ju något, vet ni, det jag försökt tänka på, att det här kommer att bli, kommer kunna kännas känslosamt, men jag var ändå inte riktigt kanske beredd på det. Jag blev överrumplad när vi hade nattvardsgudstjänster i juni någon gång i... Tänkte att jag hade vant mig lite med det, men det kommer liksom tillbaka. Det är roligt att se er. Ni sitter inte riktigt som vanligt. Ni är inte riktigt lika många. En del kommer. Det kommer vara roligt att se andra också än bara er. De kommer komma sen. Men det är väldigt roligt att se just er. I något någorlunda vanligt liksom gudstjänstfirande. Vet ni, jag har saknat det här. Och jag har saknat en kyrka som fungerar lite mer som vanligt. Jag har haft stor respekt för att det måste fungera på ett lite annorlunda sätt under den här tiden och även nu och framåt. Jag har stor respekt för det. Men det är inte samma sak som att man inte saknar det man har varit van vid. Och saknar de möjligheter som finns i en kyrka, i en församling. Och jag har tänkt mycket på det under de här månaderna och funderat på, vad är det egentligen som jag saknar så mycket? Vad är det jag längtar efter ska vara? Det är ju fint bara att ses, bara att mötas. Så är det, det är ett egenvärde i det. Men det finns ju andra mötesplatser för det också. Det finns ju föreningar och det finns butiker och... Det finns hem att mötas i och så vidare. Så någonting annat måste det vara att vara kyrka. Någonting annat måste det vara att vara församling djupast sett. Det måste finnas ett djupare perspektiv i varför det är så fint att få mötas här. Så här står det i, nu skulle jag ju trycka fram. Kan jag det? Så här står det i Matteus evangeliet. Jesus vandrade omkring i alla städerna och byarna och han undervisade i synagogerna. Han förkunnade budskapet om riket och botade alla slags sjukdomar och krämpor. När han såg människorna fylldes han av medlidande med dem, för de var illa medfarna och hjälplösa som får utan herde. Och han sa till sina lärjungar, skörden är stor men arbetarna få. Be därför skördens herre att han sänder ut arbetare till sin skörd. Det här är en av de där texterna som väldigt tydligt sammanfattar Jesu liv och gärning. Vad kan vi utläsa av detta? Han sökte aktivt upp människor. Han undervisade dem. Han botade alla slags sjukdomar och krämpor. Han var fylld av medlidande. Det är ganska konkreta saker. Han gick, han kände, han undervisade, han botade. Men så är det där som kan kännas svårare, som Helena och Frida berörde så bra. Detta med han förkunnade budskapet om riket. Nu blir det mer abstrakt, svårare att förhålla sig till. Bara så där nämns det också lite i förbifarten, så där. Förkunnade budskapet om riket.
Vad då för rike? Israel hade ju varit naturligt att tänka sig. Det var ju där han befann sig. Men nej. Det fanns de som trodde det, som ville att han skulle upprätta det som ett kungadöme och ta liksom över. Men han gjorde inte det. Det var varken Israel eller något annat jordiskt rike som han talade om när han förkunnade om riket. Han talade om Guds rike. Och vad är då det? Ja, det är som sagt inte ett stycke mark att finna i en atlas. Det är inte en geografisk plats med gränser. Guds rike är mer som en parallell värld, en annan verklighet. Mitt i allt övrigt, mitt i denna vanliga värld. Där Gud är kung och herre och där han blir efterföljd. Det är Guds rike. Och enklaste sättet egentligen för att förstå Guds rike, vad det är och innebär, det är egentligen att blicka bakåt och att blicka framåt. Till alltings början och alltings fullbordan. I början, ska jag trycka bort den här så att inte ni tittar för mycket på den. I början av Bibeln står det, i begynnelsen skapade Gud himmel och jord och allt som det rymmer. Fåglar, fiskar, vatten och jord och med mera, ni vet. Och så människan som sattes att bruka och vårda det. Det är total harmoni som gäller där. Bruka och vårda. Harmoni mellan människor. I människor. Alltså harmoni med sig själv. Harmoni med sin skapare. Och harmoni med det han har skapat. Ingen miljöförstörelse, etc., etc. Guds rike, sånt var det tänkt, som var världen från början. Innan människan satte sig upp mot Gud och sa, kan vi testa att vi är herrar istället för du? Och så bryts Guds rike. För Guds rike är en plats där Gud är kung och herre. De skulle testa, vi människor, testa att vara herrar själva. Och effekten av det blev konflikter, krig, svält mellan människor och i människor. Man kan hamna i konflikt med sig själv, vet ni. Man kan komma i disharmoni. Man kan hamna liksom i ett inre krig. Man kan uppleva sig så svältfödd. Så mycket av det här vackra som Gud hade skapat som också bröts och förlorades till viss del när människan försökte att ta herreskap över sin tillvaro. En dag i framtiden ska det bli så där fullkomligt igen. Och i slutet på Bibeln, i Uppenbarelseboken, så står det: och jag såg en ny himmel och en ny jord, till den första himlen och den första jorden var borta och havet fanns inte mer. Och jag såg den heliga staden, den nya Jerusalem, komma ner ur himlen från Gud, redo som en brud som är smyckad för sin man. Och från tronen hörde jag en stark röst som sa, se, Guds tält står bland människorna och han ska bo ibland dem och de ska vara hans folk och Gud själv ska vara hos dem. Och han ska torka alla tårar från deras ögon. Döden ska inte finnas mer. Ingen sorg, ingen klagan, ingen smärta ska finnas mer. Till det som en gång var är borta. Och han som satt på tronen sa, se, jag gör allting nytt. Den vackra världen som det var tänkt från början ska återkomma. Men nu då? Ska vi stanna upp nu och sörja det som gick förlorat och längta efter det som ska komma? Ja, det är rimligt. Båda de sakerna. Men inte att stanna vid det. Utan också konstatera att denna mellantid som vi lever i, mellan den perfekta skapelsen som var och den perfekta skapelsen som ska upprättas, mitt i denna mellantid, så får vi ta emot Gud och leva som medborgare i hans rike. Redan nu och här. Det är egentligen
så här. Vi lever i mellantid mellan de här två bitarna. Det är svårt att veta eftersom man ju inte riktigt kan sätta ord på det och förklara. Vad är Guds rike? Hur ser det ut? Det finns ju ingen flagga. Eller hur? Man satt igår, men vad väljer man? Vad finns det liksom? Vad finns det för symbol att välja? Då landar jag till slut i Jesu ord. Han säger så här. Himmelriket, Guds rike då, är som ett senapskorn. Som en man sår i sin åker. Det är det minsta av alla frön. Men när det har växt upp är det större än alla örter och blir till ett träd. Så att himlens fåglar kommer och bygger bo bland grenarna. Ett vackert träd i full blomning. Det är Guds rike och det kändes som en naturlig symbol att välja. Och mellan de två fullkomnade gudsrikena så finns vi på den här jorden för att leva i Guds rike. Hur är det möjligt då? Hur går det till egentligen? Guds kärlek är svaret. Han såg nämligen att vi var illa medfarna och hjälplösa. Det var det han såg när han tittade på folket. Som får utan herde och kom därför hit. Ty så älskade Gud världen att han gav den sin enda son för att var och en som tror på honom inte ska gå under utan ha ett evigt liv. Jesus, Guds egen son, född till jorden där vi firar på jul och sen dör i vårt ställe där vi firar på påsk. För att skapa en försoning mellan dig och Gud. Mellan oss och Gud. Om du så skulle varit den enda människan i världen. Så skulle Gud ha kommit och dött för dig. Han vill ta dig och mig i sin famn. Rädda oss från vilsenhet utan kontakt med Gud. Få leda oss. Hem får leda oss till så mycket som möjligt utav det där riket. Perfekt kommer det inte bli, för det är ju inte fullvuxet än, men vi får plantera vårt frö och se Guds rike börja komma och söka det in i vårt liv. Men han vill inte bara få oss att andas ut där. Han vill inte bara liksom rädda dig för sitt kommande rike. Han vill verkligen att du och jag ska leva i det riket. Och det är väl enklare egentligen bara lägga upp en bild som förklarar hur det här ska gå till. Det är ju inte så mycket egentligen att säga om detta, eller hur? Utan vi går vidare. Nej, jag kanske ändå ska säga någonting här, eller? Eller är det någon som får ihop den här rebusen? Jag skickade den här till Linda igår kväll. Andreasson, hon sa, kanske något litet ord kan behövas för att hjälpa folk på traven. Så här, i all enkelhet. Ett liv utan Guds gemenskap är enkelriktat. Det kommer att leda dig vilse. Det kommer att leda varje människa vilse. Författare Magnus Malm pratar om att vägen bort ifrån Gud, när vi har valt en annan väg, det har liksom gjort oss inkrökta i oss själva. Det är hans sammanfattning av vad synden gör med en människa. Vi blir inkrökta i oss själva, i vårt eget. Så det är en återvändsgränd, enkelriktat. Jesus kommer och utmanar oss att vända om. Han utmanar oss att byta flyktriktning egentligen. Sluta fly bort från Gud och börja fly till honom. Vänd om och se. Guds rike är nära, säger han. Men det är inte klart det, bara med att man liksom kommer, lägger sitt liv till Gud. På ett sätt är det ett mål. På ett sätt är allting klart då. Att få ge sitt liv tillbaka till sin skapare. Och samtidigt börjar allt där. För han säger, följ mig. Det finns en väg framåt vidare. Följ mig in i det här riket. Och där kommer de här andra då, symbolerna som kan kännas lite bara sådär på måfå tagna. För att
för att de är det ungefär. För att det var de symbolerna som fanns mest. Men det finns faktiskt någonting att lägga i det här som är väldigt tydligt. För Gud, Jesus, vill hjälpa oss i våra liv. Han vill leda oss till vila. Till vila med oss själva, med Gud. Men också rent fysiskt, konkret. Hjälpa oss att hitta en ordning i våra liv. Där vi mår bra. Han vill hjälpa oss hantera våra pengar. Han vill hjälpa oss prioritera klokt i hur vi handlar. Vad vi investerar i. Han vill hjälpa oss nyttja tiden. Han vill hjälpa oss att lägga tid för andra människors skull. Han vill bruka våra talanger. Vi kanske är duktiga på att filma eller spela fotboll eller snickra, sy eller spela musik. Allt det där vill han att vi ska använda i tjänst för honom. Han vill hjälpa oss se vad vårt liv innehåller så att vi får ihop vårt livspussel. Nu blir det i alla fall något klarare, eller hur? Lyssna till min röst. Bygg på vad jag säger. Följ mig, är vad Jesus säger. Han vill allt det där goda för oss. Han öppnar en väg till försoning med Gud. Men även en dörr för oss in i Guds rike. En värld där Herren är kung. Där vi får komma för att tillbe honom. Lovsjunga honom. Men också följa honom. Individuellt och tillsammans. Kyrkans uppgift och den enskilde kristnes uppgift blir att söka Guds rike och försöka leva ut Guds rike. Att be som Jesus, vår far, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske så som i himlen, så och på jorden. Riket är där du är, Gud. Kom med mer av det till oss på jorden. Den där texten började vi landar där också. Det där är Jesu uppdrag gentemot oss. Han kommer. Han vandrar för att hitta oss. Han undervisar. Vi har den undervisningen. Han förkunnar. Han vill förkunna om sitt rike. Han vill bota och röra vid oss. Och han är fylld av medlidande med oss för att leda oss rätt. Och sen händer ju det. Att han säger till dem som han når fram till att han vill skicka ut dem på uppdrag. Och då får vi kliva in här med en berättelse. Söka upp människor. Nå människor där vi träffar dem och få berätta. Det finns en Gud som har skapat dig i sin kärlek. Som vill dig det allra, allra bästa. Som vill rädda dig till gemenskap med honom själv. Och som vill hjälpa dig i ditt liv. Så att du får ställa dig till hans förfogande, in i hans rike. Det här vill vi prata om under hela den här hösten på olika sätt. Vad är Guds rike? Och vad innebär det? Vad får det för konsekvenser för oss som gemenskap och för oss individuellt? Vi har satt upp olika teman mässigt som vi kommer beröra i detta. Vi ser en spännande och lärorik höst framför oss. Och vi hoppas att du vill vara med både i de digitala gudstjänsterna och här på plats. När vi söker mer av Guds rike och ber att Guds rike ska få blomma i oss. Så att vi fylls av medlidande och också blir till hjälp på det sätt som Jesus önskade att vi skulle bli. Amen. Herre, tack för din storhet. Tack för att du tog oss
in i ditt rike. För att du är din vilja och din längtan. Tack för det fullkomnade som du ska komma med. Och tack för att vi redan nu får kliva in i det riket. Leva i det riket. Bli bekräftade och utmanade av ditt rike. Amen. Vi sjunger och prisar högt. Solens sol.
namn, oh Gud, och prisa Gud i Jesus.